Hej allihop! Idag ska vi kika på hemautomation. Men kanske inte på det vanliga sättet som vi är vana att se alla lampor som tänds och släcks. Med appar, med fjärrkontroller som den här. Med solens upp- och nedgång, med rörelse och så vidare. Jag tänkte att så här i den mörka årstiden, runt jul speciellt, så tänder vi väldigt mycket stearinljus. Och det är de som man egentligen kanske skulle vilja ha lite kontroll på och tända och släcka. Och jag hittar inga sådana enheter att köpa. Så jag tänker att vi bygger en. Så här är The Light Robot 1.0. Jag sätter igång den med en fjärrstyrning. –2018 blev ju också det året när vi började prata om röststyrning på allvar. Nu är vi bortskämda med att kunna tala om för Google Home och liknande enheter att vi vill tända och släcka lampor och så vidare. Så jag tänker att vi gör ett försök att även röststyra The Candle Robot. Okej, Google. Turn candle off. Okej, turning candle light off.